Här kan vi villigt erkänna, man har väl inte berättat allt för nära och kära. För att det är, ja, frun kan jag ha berättat för, men det är jättesvårt det är jättesvårt att förklara händelser och situationer som uppstår inom försvarsmakten och militärtjänstgöringen, vad heller som. För att göra det på ett begripligt sätt. Det är jättesvårt. Jag tror antingen så, alltså det lättaste är ju nästan att hitta på, alltså att ljuga helt enkelt. Och bara säga att nej, men det hände ingenting, eller det var ingenting, eller så att man undviker den helt enkelt. Jag tror det är för att försöka att förklara eller säga att nej, men jag kan inte berätta om det. Och alltså, då blir det ju istället mer, då blir ju folk bara nyfikna och vill veta mer. Då är det ju bättre i sådana fall att säga att ja, nej, men det hände ingenting och det var inget. Det var en jättefin dag sommaren 2009. Jag och några polare satt i en bil och var på väg upp till Voxen utanför Linköping och åka lite båt och bada och sådär. Och när vi sitter i bilen så får jag ett telefonsamtal från ett okänt nummer och svarar: ja, det är Martin. Och så hör jag en röst som liksom presenterar sig som löjtnant någonting någonting och ringer från någonting någonting och undrar om det är fortfarande aktuellt att jag är intresserad av att göra utlandstjänst. Och det säger jag, ja, absolut, det är jag. Jag är uppvuxen i Malmslätt och där har ju flyget alltid funnits med en pappa som jobbar inom flyget. Så det var ju, det blir ju att antingen tycker man om det eller också tycker man inte om det militära, och jag tycker om det. Ja, och sen blev det frivillig utbildning eftersom värnplikten var inte okej för tjejer när jag var i värnpliktsåldern. Det fanns helt enkelt inte då. Så det blev frivillig biten om man ville komma in. Började söka Bosnienmissioner runt 95. Men kom inte med. Det var väl så att flottan inte riktigt var målgruppen för de resorna. Gick med i hemvärnet 98. Fortsatte att söka utlandsmissioner. Och sen blev det så att 2002 på våren så fick jag besked om att jag kanske hade blivit antagen. Det var oroligheter runt om i världen. Min riktning på Afrika och Liberia. 2004 våren rycker jag in på Livgardet i Stockholm för att då åka iväg på mission nummer 2 i Liberia. Jag hade nog ställt in mig ganska tidigt på, redan innan jag började värnplikten, på att en utlandsmission, det var någonting som jag ville göra. Sen hade jag väl inte funderat på i vilken form eller vart eller när eller hur. Utan det blev mer, här fick jag chansen. Och då var det lite att ja, men jag hoppar på tåget, för det vet jag inte när det går nästa gång. När vi åkte från Rimforsa och lämnade de hemma där med bussen, så såg man en gråtande mor. Och det var ganska jobbigt ändå. Även om man var jätteglad för att åka iväg, så var det jättejobbigt att se. Sen bar det iväg ganska fort.
Och det första man fick göra när man kom ner var ju att ringa till mamma och säga att man var framme. Och där var hon lycklig glad och så. Det var kul. Dels så att jag åkte var just den här äventyrslyssnaden. Att man vill ut och få göra någonting lite häftigt. Men sen är det även det här viljan att faktiskt få göra skillnad för någon och vara en liten del av någonting större. Man tror ändå, det är lite den här känslan av att få vara lite duktig och få hjälpa till. Och att göra det någonstans där man har det värre än vad vi har det här. Vi lever ändå i ett samhälle som är väldigt ordnat och relativt skyddat. Vi har inga riktiga problem. Vi behöver inte oroa oss över mat på bordet eller om vi kan gå till doktorn om vi ska överleva morgondagen. Medan i vissa länder så är det ett reellt problem där man inte vet om man kommer att få se nästa dag. Och då tror jag det är just den här känslan av att få kanske vara en liten del av att hjälpa till så att någon någonstans får uppleva morgondagen. Jag kommer ihåg, det var en grej precis i början. Vi landade i Skopje i Makedonien och bussades upp till Ajvalia då, där Camp Victoria låg. Och kom dit på kvällen, kommer jag ihåg, eller på eftermiddagen senare. Det började bli mörkt i vilket fall. Och vi fick inte ens... Vi kan ha käkat middag, men jag minns inte det. Men jag minns att lite senare samma kväll så stod vi ute på en vägspärr och jagade bankrånare. Då hade det skett ett bankrån inne i huvudstaden tidigare då, så helt plötsligt så skulle alla ut och jobba. Så att det var inte mycket akklimatisering där, det kommer jag ihåg. Vad fan håller jag på med? Och sen greps de i en annan vägspärr. Någonstans. Plutonen la sig sina packningar och gick in i ett stort tält. Och där la jag mig i någon av sofforna och somnade. Jag hade haft svårt att sova på planet nämligen. Och allting blev svart och jag minns att när jag vaknade så hade jag ingen aning om vart jag var någonstans. Det första jag tänkte var, oj vad varmt det är. Om jag kunde höra tältdukarna slå i vinden och tänkte, vart är jag? Och någon ropar liksom Lundberg samling eller något sånt där. Och man bara går upp på automatik och går ut ur tältet och det har varit lite dunkelt och så fäller upp fältduken och går ut och jag tänker att oj vad ljust det är och det är varmt och liksom hettan bara slår emot den. Och det är en smak av sand i munnen liksom och man känner att det blåser. Man är någon annanstans, förstår man. Det var en naturlig fortsättning. Jag vet, jag hade flera lumpakompisar som for iväg. Jag hade två stycken som försökte gå in i amerikanska marinkåren, vet jag. Jag tror de fick nobben. De tog inte in icke-amerikaner på den tiden. Så. Men det kändes rätt. Liksom. Det var lite, kanske lite extra pengar, det var lite äventyr. Och det fanns en möjlighet att göra en insats. Jag hade en bästa kompis som var i Libanon 92-93, så att det var ju också en sån här grej att kan han så varför kan inte jag då? Jag minns en incident. Jag och min stridsparskamrat står i gaten, vi hade vakten. Repgruppen hade vakten. Och vi hade ganska lång uppfart, en lång gate infart. Kanske var på 100-150 meter. Med stora sandsäckar på sidorna då, liksom avsmalat. Och kommer en äldre herre gående med käpp, uppklädd kavaj och mössa eller hatt får jag väl låta säga. Jag och min stridsbrors kommer ut. Den här mannen vill inte flytta på sig, han vill inte gå härifrån. Ni får följa med honom upp till där gaten slutar. Ja, liksom, vad är det då? Nej, man vill bara inte gå.
Så gick vi fram och frågade den här mannen då, liksom, vad gör du här? Nej, han hade hört talas om att svenskarna var i området och att han behövde hjälp. Ja, men vilken typ av hjälp behöver du? Han behövde mat. Han hade ingen mat. Han hade inte ätit på ett par dagar. Ja, men vart bor du då? Nej, det vill han inte berätta. Nej, men vi har ingen mat. Vi är ingen sån hjälporganisation på det här sättet. Du får vända dig till UNHCR eller World Food Program eller något. För vi har ingen mat här. Nej. Nej, jag kan ju inte ta mig tillbaka för jag har gjort av med alla pengar för att komma hit. Ja, men var bor du då? Efter mycket om och men talar om för att han bor i de norra delarna av Liberia. Tagit sig med lift och olika transportmedel ner till Monrovia för att prata med svenskarna på plats. Vilket gjorde saken ännu värre, liksom, hur gör vi nu? Men han kunde inte stå kvar i gaten, vi var tvungna att få den därifrån. Så att jag och min kollega lägger vad händer runt honom och känner att det är bara kavajen. Det är under där ben. Han är så mager. Men han har ändå klätt upp sig för att komma och prata med oss svenskar. Vi följer med honom upp. Vi vinkar på en lokal taxi. Min sysselsättningskamrat slänger in en peng. Kör honom dit han behöver. Han behöver komma till UNHCR eller World Food Program eller någonting. Kör honom dit. Ja, ja, visst. Och han tackade och var jätteödmjuk mot den. Men som vi sa, att vi är ingen sån organisation. Vi är här för att hjälpa er mot stridigheter. Det är därför vi är här. Så just denna, när man lägger handen runt den här mannen och det är bara skinn och ben. Det är någonting som har etsat sig fast ordentligt. Det är ju så många saker som händer hela tiden. För man lever ju i en egen värld när man är iväg. Och det är ju mycket upplevelserna både på Balkan, när man kommer ut, är med på en operation ute någonstans. Och man ser de här barnen som 8-10 år, pojkar för det mesta, i snöblasket, går omkring i utslitna kläder och några ärvda halvdana gummistövlar eller galoscher. Såna bilder tar man ju med sig hem. För att vi då skulle få förbereda oss lite på såna situationer och få en mer beredskap och på döden och dess närhet, så gjorde vi ett studiebesök på ett bårhus och fick gå runt med en av rättsläkarna och egentligen gå runt och titta på döingar bara för att ha den biten avklarad, så att säga, så att vi inte skulle fastna i det när vi väl kom på plats om det hände någonting. Och jag tror att den beredskapen och liksom den upplevelsen och ha med sig den ner var nog faktiskt bra att ha. Sen som tur var så slapp vi ju några liknande situationer under våran mission. Som sagt, missionen innan hade dels en busslast som gick i luften då, och det var väl inga överlevande vad jag minns. Och likaså hade de en bil som körde på en mina där man fick röja fram till och runt bilen då för att plocka ut två av dem som hade dött i själva olyckan. Och då var det här, tror jag, en ganska viktig del ändå i liksom den mentala förberedelsen innan man åkte ner. Man fick se mycket folk i misär. Sen kom man in i stora städer, då var det en del som hade gått ställt istället, så att det var väldigt stora klyftor. Men alla hajar till när det kommer ett gäng ungdomar. Där två av dem bär vapen. Alla i det här ungdomsgänget är drogpåverkade. Ögonen står still i huvudet på dem.
Jag lägger märke till en av killarna som går. Han kan vara 10-12 år. Han har en kalasjnikov över axeln. Där kolven släpar i backen. Vi ber dem att lägga ifrån sig vapnen eller gå härifrån. För att det kommer flyga in fler militärer i det här området, så att antingen lägger ni vapnen här och går härifrån eller också går ni härifrån. Den här lille killen, ja, man får inte kontakt med honom, bara står och bara tittar långt bort. Då får vi från våran chef att vi ska avlägsna honom från platsen, de får inte vara där. Då ber vi dem snällt igen, lämna platsen, eller också så måste vi ta er härifrån. Men just de två killarna som bär vapen, jag tror inte de uppfattar situationen överhuvudtaget. De är så höga. Så att de står kvar. Återigen, våran chef ber dem lämna platsen. Gå. Nu. Så ropar vi på deras gängledare och som vi glömde två typ. Nej, men ta med hela gänget. Då börjar de att traska iväg. Just hela situationen med drogpåverkade ungdomar med vapen, det kan gå hur som helst. De kan vara jättekompisar med oss eller så smäller det direkt. Det där vet man aldrig. Men just att se barn, unga ungdomar som har blivit utsatta för det politiska samhället som var där nere, det är helt horribelt. Det är någonting som verkligen har satt sina spår i mig. Sen var jag nere 2 år senare, då, samma period, då, december 04 till juni 05. Och då fick jag åka som gruppchef på 70 pluton. Emellan där så inträffade de här berömda kravallerna i Kaglavica 2004. Så det kanske var... Jo, det var nog en motivering att söka igen, det tror jag. Det var inte färdigt liksom. Det blev sämre efter att jag hade kommit tillbaka. Och så. Men jag ville ner igen. Alltså, FN-tjänst är så pass, för mig i alla fall, så pass grundmurat att det, liksom, det är vad Sverige gör. Vi är peacekeepers. Och väljer man den vägen så är det liksom, då är det den vägen. Jag ville ju vara överallt, kan man säga. Och vi hade våra olika veckor där vi fick patrullera, vi fick vakta ett kloster dygnet runt. Vi fick vara vakter i gaten och söka genom fordonen mer än. Man gick runt liksom och ändrade arbetsuppgifter konstant. Men just då få se eller sitta i en Geländewagen Bay liksom och få åka runt just i byarna och gå på gatorna, gå på vanliga kaféer för att få kontakt, få nya, lära känna vänner i nya byar. Likadant under patrulleringar när man åkte genom Gypsy Town, som man kallade de mest fattiga. Kunde hitta barn som stod och rotade i en glasslåda liksom, som har legat och sunat i 40 graders värme i 4-5 dagar liksom, och ändå gick de och käkade ur det. Och så gick man bredvid själv med vatten och man hade det bra liksom. Så att mycket sånt sätter sig i huvudet, tror jag. Just genom en sån mission. I och med att min kollega Kenneth Wallin gick bort när de körde på en vägbomb, så började media skriva väldigt mycket mer om det. Så våra anhöriga där hemma fick sig en annan historia serverad när de öppnade tidningen på morgonen. Då blev det plötsligt intressant att framställa insatsen på ett annat sätt. Att det var lite mer som hände, och det tror jag var jobbigt för många. Dels många av oss soldater, att man kunde inte riktigt filtrera informationen och förmedla en snällare bild till dem där hemma.
Och dels för att man visste att det blev otroligt mycket jobbigare för anhöriga att veta att nej, men det finns en risk att liksom, den jag älskar blir skadad eller går bort eller är med om otäcka saker. Alltså väldigt blandat, alltså, man är ju så van med det livet man har levt ändå, vi var nere i 7 månader totalt, bortsett från en liv mitt i där, men man är ju så van vid det livet, som jag sa tidigare, att allting är tillrättalagt, man behöver inte tänka så mycket på småsakerna i vardagen utan man kan fokusera på sin uppgift och sen kommer man hem och ska helt plötsligt börja fundera på vad ska jag göra för lunch, vad ska jag göra om dagen, vad ska jag ha på mig och alltså, alla de här små besluten som man har sluppit tidigare måste man ju börja tänka på igen. Och det, alltså, man var ju bekväm av sig när man kom hem helt enkelt. I den aspekten, sen hade man ju, liksom, kände man ju, problem var inte lika stora. Det var, alltså, man hade sett att det finns riktiga problem som faktiskt är jobbiga att ha att göra med. Och att komma hem då och ja, mer hamna bland ilandsproblemen gjorde att man kände att ja, nu var det inte samma längre utan den vart lite gråare ett tag vardagen. Sen tror jag att de har nog svårt att förstå vad det är man har varit med om. Så även om man försöker att beskriva och man har liksom hört av sig både med mejl och ringt hem under missionen och försökt att berätta lite om vad som har hänt, så tror jag att har man inte varit där själv så är det väldigt svårt att förstå och sätta sig in i det. Så att även om de frågar och man berättar så till slut så tror jag finns en risk för att de tröttnar på att fråga därför att de förstår inte riktigt det man berättar om i alla fall. Och ibland så kanske man även berättar mer än vad de egentligen vill höra. Ja, men som sagt, jag har försökt förklara för frun att jag kommer inte vara samma person när jag kommer hem. Killarna i gruppen hade sagt att det kommer prägla dig. Positivt, negativt, det kan man inte svara på förhand. Så här i efterhand så har det nog präglat mig på en positiv nivå. Kunna se saker på helt andra sätt. Min fru har väl accepterat det. Hon har gjort det. Men jag förlorade ganska många vänner på att jag inte var samma person när jag kom hem. Barndomsvänner som typ gått hos dagmamma med har jag inte kvar idag. På grund av att jag var inte samma person. Jag var inte samma roliga kille när jag kom hem. Jag var inte den där killen man kunde köra med. Utan jag var mer bestämd och kunde säga ifrån. Vilket man var tvungen att lära sig. Vilket inte gillades av alla. Ja, det är svårt att förklara för någon som inte har upplevt det. Det är jättesvårt. Och det har väl gjort att jag har sökt mig till andra forum för att kunna halvt om halvt bearbeta det man har varit med om. Försöka träffa likasinnade. Där hemvärnet har varit till stor hjälp för mig. När man kom hem och hade hemkomstsamtal, allting var färskt. Man var med de som upplevt samma sak. Det var liksom, ja, det kommer de väl ihåg. Det gjorde vi så och så. Hade vi otäckt det här, ja. Men allt eftersom tiden gick efter man inte hade träffat dem här och kunde inte prata med dem. Visst, vi hade telefonkontakt. Vi som var nära varandra. Men det där är bara ut också efter ett tag.
Det första som händer är att man lämnar in sin utrustning. Man har några dagar kvar på militär innan man får åka hem. Därefter så blir det en ganska lång period innan återkopplingen sker. Om man inte mår dåligt sen tidigare då, när man kommer precis hem och man säger att man behöver prata med någon eller vad man nu kan ha för bekymmer. Jag själv hörde nog inte någonting på jättelänge innan jag fick någon återkoppling från till exempel gamla befäl eller vad det nu kan ha varit. Den första återkopplingen jag fick egentligen med militären var att fick en första sing egentligen ner till Afghanistan för att de saknade folk. Men då tackade jag nej, fast det var en av mina högsta drömmar att få åka utomlands på en mission till, för det var mitt mål att få åka ner dit också. Sen har man ju ibland återträffar sån här grejer inom sin grupp och kompani. Och det behövs verkligen, det märks hur glada folk blir att få se varandra igen. Även om man har levt på varandra så pass tajt liksom under så lång tid, så är man så pass nära vänner och det blir nästan som en hel familj. Liksom. Och det är där folk, många andra inte förstår, det är att det blir verkligen som en familj och det går inte att beskriva relationen just till vänner och som man varit med ute med. Och därför förstår inte folk varför man åker ner till exempel också. Folk tror bara det är till för att man har ett vapen i handen eller vad det nu kan handla om. Utan det är väldigt lång gemenskap man har och hur man lever på varandra hela tiden. Även om man är glad eller om man har världens sämsta dag så lever man ändå med den personen. Och det blir en närmsta vän liksom till slut. Som man inte vill släppa, och på så sätt kanske man vill åka ut en gång till, för man vet bara att det är en kompis som ska iväg igen. Och därför, det är det som gör det spännande med att få åka iväg med dem man verkligen tycker om och nästan älskar ibland. Så att det. Det var omvälvande ändå. När vi roterade ner under utbildningen och under missionen också, så hade jag ju haft familjen hemma och farsan och morsan och brorsan och polarna och sådär. Och det kändes kul att vara där liksom hela tiden. Men i och med att vi led förluster med ett dödsfall och flera som blev skadade och förbandet var inblandat i strider, bland annat under valet i september tror jag att det var, så var det en hel del sånt. Så hade man blivit lite trött helt enkelt. Jag ville hem. Och jag tror att de flesta andra ville det med. Man blev mer medveten om den reella risken det innebar när man såg liksom att folk blev skadade och till och med dödade i ett fall. Så det blev mer påtagligt då, tror jag. Man kan nog alltid säga att nej, men jag känner till riskerna och jag är beredd att åka ändå. Och man kan tänka på det mycket som helst, men när man faktiskt ser konsekvenserna så förstår man dem på ett annat sätt, tror jag. Så var det för mig i alla fall. Första gången som jag minns det så var det inga större problem. Jag hade ju inget förhållande att ta hänsyn till eftersom jag var singel. Jag hade ju en lång semester. Jag, som lärare har jag sommarlov, så jag kom ju hem strax före midsommar och sen hade hela sommaren på mig och landa hemma så att säga. Så det var rätt så okej. Okay. Jag kommer ihåg att jag gjorde någon slags turné och åkte runt och hälsade på folk som jag inte hade sett på ett tag då. Så det var rätt så lugnt. Däremot så andra gången var det lite svårare faktiskt. Då hade jag träffat min nuvarande fru. Vi hade dejtat i 2 månader typ. Så var jag tvungen att berätta att jag ska åka iväg ett tag. Och det hade inte varit jätteenkelt. Det var ganska kämpigt under tiden jag var nere. Så när jag kom hem så var jag, och hon med tror jag, vi var ganska trötta. Och
det blev lite fel där, för folk skulle ha med oss på, det var lite, det var något bröllop och det var lite fester och grejer som jag nog egentligen inte, och inte hon heller, vi orkar inte med riktigt, det blev inte så bra. Och då skulle man ju vara så himla glad att man hade kommit hem. Och det var så skönt, skulle det ju vara, men jag vill nog helst bara lägga mig och sova ett tag. Räddningen var nog att lite senare på sommaren så tog vi en charterresa till Grekland och bara i princip låg vi i hotellpoolen en vecka och bara var liksom. Det jag gjorde, det var att jag ville komma bort lite från allt och alla liksom. Man har levt så pass nära varandra där nere i Kosovo, så att det första jag gjorde var att åka och köpa mig en ny, helt ny cykel och en cykelkärra och fullt med utrustning. Och sen trampade jag själv under cirka 2 veckor. Från Linköping till Varberg. Stannade över ett tag hos några släktingar och cyklade vidare ner hela vägen till Skåne. Så var det 65 mil på mountainbike. Och det var lite få försvinna från allt liksom. Bara få tänka igenom saker och ting man varit med om. Koppla av, varva ner. Och bara chilla liksom. Mina nära och kära har förståelse och intresse av det här livet också. De har varit väldigt stolta över vad deras mamma har gjort. De var ju ganska stora när jag åkte första gången. Men redan då var det här att min mamma, hon gör minsann det här. Så de har varit hela vägen väldigt stolta över mig. Och det känns ju väldigt bra. För hur den är, så är man ju mamma innerst inne. Däremot har jag ju mött från andra människor ett ifrågasättande att hur jag som mamma kan överge mina barn. Och jag kan inte se att det är någon skillnad att jag skulle överge mina barn bara för jag är kvinna. När en man som åker iväg under samma premisser ifrågasätts aldrig att han överger sina barn. Så att vissa dömer oss kvinnor hårdare för det här. Men mina barn var medvetna om, och vi hade en dialog innan jag åkte. Så att det var inga problem med det här. Jag pratade med familjen. De har man ju samtidigt haft en kontinuerlig kontakt med hela tiden. Så att där, de har man ju pratat med hela tiden. Så att där är det inget som är speciellt konstigt. Däremot när jag kom tillbaka till mitt civila arbete som jag hade. Och får frågan, ja, hur har du haft det? Hur har det varit? Och då berättar man 3 små saker. Och så säger de, tittar de, lägger huvudet på sned. Ja, nu förstår jag precis hur du har haft det. Och då tänker jag liksom, nej, du förstår inte ett dugg. Du har bara fått små delar. Och sen vill de inte lyssna mer i alla fall. Så det är ingen idé att försöka berätta någonting mer för de som inte förstår. Beror lite på vad det kan vara för ålder som frågar, men är det till exempel en ung brorsa till exempel, så är det ju direkt om man har fått använt vapnet eller har man fått se otäcka saker, även likadant mamma eller pappa eller syskon, ja, alla slags syskon eller inom släkten, så är det just det att det är nästan naturligt att fråga om det har varit något otäckt, för det är någonting man har i huvudet. Ja, man får det ju än idag sådana svåra frågor egentligen. Även på kommer man till ett nytt område, säger ett nytt jobb. Även om det är 8-10 år sedan, så kan det kläcka ur sig helt plötsligt en fråga. Man undrar vad man har gjort innan, man säger att man har varit yrkesmilitär. Och då kommer ju de här vanligaste frågorna igen tillbaks liksom, oavsett hur färskt eller hur gammalt det är. Och så får man börja om lite. Självklart är det lite lättare att prata om ett idag kanske. Men man fortfarande försöker kringgå hela just de
dummaste frågorna vissa personer kan ställa då. För att jag brukar säga det till dem som frågar mig är att man kan liksom inte beskriva riktigt hur det har varit där nere, för det är som att göra en tatuering fast du inte kan säga hur det känns i smärta eller känsla liksom, utan att det är någonting man måste uppleva själv för att kunna förstå. Och de enda som förstår liksom, det är de man har jobbat med eller har varit ute som veteran liksom. Det är så jag brukar kontra svåra frågor ibland. Och oftast så har folk den respekten och förstår att man kanske inte vill prata om en specifik sak. Ja, den första frågan från mina syskonbarn och även mina syskon: har du dödat någon? Det var första frågan. Nej, det har jag inte. Det är inte därför man åker iväg för att vara kommandosoldat eller macho. Nej, men sköter någon? Nej. Men det var första frågan. Och sen allt eftersom så kommer de här andra. Va? Men händer det något då? Mina elever frågar mig om jag har dödat någon. Jag har börjat ta mig tid faktiskt. Och jag brukar ställa en motfråga. Varför tror du att jag skulle ge dig just ett svar på den frågan? Och då blir det ofta ett ganska bra samtal. Sen behöver jag inte svara på det. Jag har ju inte gjort det. Men jag tycker att det är ju i grunden en jävligt okänslig fråga. Och i en annan verklighet så kanske jag hade blivit förbannad istället. Men jag har valt att inte bli det. Det blir ju lite det. Vi har ju ingen lång tradition i Sverige. Så att av att ha soldater utomlands. Inte på det sättet som många andra länder har. Så att därför är det för många människor i Sverige stort frågetecken. De vet ingenting. Och de lyssnar på media och media har kanske ibland lite en annan vinkling av det hela. De ser inte hela bilden. Min egen upplevelse av att komma hem, det var ju framförallt det här att det blev väldigt tomt. Man bor många människor på en lite begränsad yta. Man knackar på hos vem som helst eller man träffas och man umgås utanför tjänsten. Efter tjänsten, före tjänsten, under tjänsten. Så kommer man hem, då måste man helt plötsligt ringa till sina vänner för att kunna umgås. Och boka en tid. Och det blir jätteannorlunda. Jag tror framförallt just det att det krävdes att det måste vara rätt folk som tar hand om avlastningen. Om de, just de debriefingsamtalen. Så att det här blir bra. Och framförallt eftersom det är ju bara ett tillfälle direkt efter hemkomst. Och sen blir det ingen mer chans förrän kanske 6 månader senare. Så då hade det krävts mer fingertoppkänsla. Idag så tänker jag att man har fler chanser att göra rätt. Blir det fel första gången så får man göra om då. Jag tror det är så här att människor som mår dåligt när de kommer hem orkar inte ta tag i sin situation helt enkelt. Så jag tror att det behövs mer en uppsökande verksamhet från myndigheten på det sättet. För att mår man riktigt dåligt, då tar man sig inte i kragen. Man kan inte ta sig i kragen. Man kan inte, man klarar inte det. För man mår för dåligt. Alltså kan man heller inte meddela någon att hej, jag behöver hjälp. Utan det behöver nog gå på bredden att man har uppföljning mer med många soldater. Med alla gärna. Då får man ju kanske möjlighet att fiska upp de här som inte klarar av att ta tag i sin situation.
Sen hade vi en återträff. Vilket var väldigt bra. Folk som hade upplevt samma saker träffar man igen. Diskuterade på en helt annan nivå. Man har fått en annan typ av distans till händelserna. Sådana saker kanske borde ske oftare, men det är ju under, ska man säga, eget ansvar och dra ihop sådana återträffar. Det är inget som Försvarsmakten står och hjälper till med. Vilket jag kan tycka att de borde göra, för det är en så pass viktig del. För liksom min personliga åsikt är att ska Sverige skicka iväg soldater på uppdrag av FN, liksom av folkvalda politiker, så har också samhället, medborgarna, skattebetalarna ett ansvar för de individerna man skickar iväg. Det är ingen liten grej att sätta vapen i händerna på människor och säga åt dem att åk dit, gör så här. Man har ett moraliskt ansvar att se efter de som har åkt. Och historiskt sett så har inte det alltid skött snyggt. Jag tänker framförallt på våra gamla Kongo-veteraner på 60-talet som var med om fullskaligt krig. Liksom. Och sen kom de hem och det var bara att en kopp svart kaffe och marsch pannkaka tillbaka till fabriken på måndag. Och ett annat samhällsklimat där det inte var, det var inte lika självklart att prata liksom känslor, upplevelser och sådär. Och det har nog förändrats till det bättre, tror jag. Framförallt de senaste 7 åren. Vi har ju också ett annat system idag med anställda soldater som man inte hade innan. Vilket ger en annan form av kontinuitet, tror jag, för den enskilde soldaten. Där man blir anställd i ett förband hemma i Sverige, man arbetar med dem under längre tid. Det är liksom på obestämd, eller man har ett kontrakt liksom och man hinner svetsa samman som grupp mer. Och sen åker man och gör sin insats och sen kommer man hem och fortsätter vara med sin grupp liksom, sin lilla flock. Man splittras inte och sprids för vinden på ett, som det har varit innan med de här frivilliga missionerna eller internetmissionerna som de kallas för ibland, för att man sökte på internet, man satt hemma och sen plockade man bara ihop folk och så fick de åka iväg och så kom de hem och så spreds man. Jag tror att kontinuiteten är viktig för individen, att man mår bättre av det. Dels, den största förändringen jag skulle vilja se, det är ju hur man skickar ut svenskar. Alltså, av vilken anledning, så att det inte bara blir ett prestigeprojekt där politiker vill skicka soldater någonstans för att det plockar politiska poäng. Utan det ska verkligen finnas ett syfte med att skicka soldater dit. Och när man skickar soldater så ska de ha allt stöd, utrustning, allt vad vi förmår för att de ska kunna lösa sin uppgift så bra som möjligt och så på ett så säkert sätt som möjligt. Jag tycker inte att det har funkat så på alla missioner. Framförallt inte över hela missionerna. Där vill jag se ett mer helhjärtat stöd från liksom, politiskt håll. Att man faktiskt tänker till innan man går in i en mission. Någonstans innerst inne vill man väl kunna hjälpa mänskligheten på något sätt. Vi i Sverige har inte varit i krig på x antal 100 år. Vilket är skönt, det är bra. Men det finns folk runt om i världen som har det betydligt sämre än vad vi har. Så min känsla då var, kan jag bidra med någonting, ska jag göra det. Det uppstod det här tillfället och jag gjorde så gott jag kunde. Jag tror att allmänheten måste inse att den frihet vi har i Sverige, den är inte gratis.
Friheten kostar. Den är inte fri på något sätt. Så att slår man sig till ro med och säger att ja, men vi har ju haft fred i Sverige så här många år. Ja, men det kanske beror på också att vi har människor som är beredda att ställa upp, offra sin tid, offra tyvärr också sina liv för att vi ska ha den här friheten. Och jag tror att det är det stora delar av svenska befolkningen behöver veta om. Att det inte är gratis med frihet. Har aldrig varit och kommer aldrig att bli. Det är väl det jag ser som det stora. Och att vi gör inte det här för att vi älskar krig. Vi gör det här, vi går ut, tar våran tid, lämnar våra familjer. Vi gör det för att vi älskar fred och vill jobba för det på olika plan.